Instagram, min kanal. Och idag ska jag faktiskt på tjuvjakt. Planen var att jag inte skulle göra någonting idag, typ filma lite här i mitt rum. För att jag vaknade för inte jättelänge sedan, klockan är typ 5 nu. Jag vaknade typ 1:30 eller någonting, så det är inte så bra. Jag ska i alla fall kolla på tjuvjakt och jag måste kolla in den där, inte den där. Min syra frågade om jag skulle med på tjuvjakt och då tänker jag så här, ja. Jag har fått många frågor vart jag köper mina kläder och jag tänkte visa det. Jag brukar börja på jackandjones.com, eller jackjones.com heter det. I det här varumärken så tar jag Core. Men här i alla fall så finns det rätt nice kläder om jag säger så. Den här har jag. Och den, jag tyckte den var asnice. Men som ni ser, de har lite allt möjligt. Jag tycker alla de här är nice typ. Det här är i alla fall en av butikerna jag handlar kläder på. Nästa, kommer ni där, söker man på Carlings. Här kan man ta Men's Collection. Och här har de nice grejer också. Så till exempel den här. Det är den här. Den här är nice. Och den kostar typ 499 spänn för den här liksom. Och den är nice. Och sen så har de massa annat. Och här har jag faktiskt köpt min kamojacka. Men det är inte den där. Jag tror fan den är till och med Women's Collection. Men den är nice alltså. Den är smack. En tum upp för den alltså. Och sen så den sista är bara online. Skulle jag vilja visa på. För den här är inte svensk. Men den här är riktigt nice den också. Och här har jag faktiskt köpt lite grejer. Den här äger jag. Jag tycker den här är asnice. Jag kan lägga länk till alla hemsidor i beskrivningen så ni kan gå in och kolla. För det var väldigt många som undrade det. Och nu är det ofokus här igen. Helvete. Schmack. Så då vet ni vart jag köper mina kläder i alla fall. Och det är nice. Oh, ja. Nu står jag och väntar på tågstationen. Eller ja, vid tågstationen. Det är en station. Schmack. Jag väntar i alla fall på min syrra och hennes kompis. De hoppade på tåget när det gick ditåt. För ska man till stan, då går tåget ditåt. Nu har vi kommit in till stan i alla fall. Ja. Ser man mig? Ja. Hej. Om du vill att man ska se det så ser man nog dig. Ja men. Men vi ska i alla fall ta bussen nu. Och vi ska ta bussen till Liljevalchs Gröna Lund. Och där hoppas vi på att komma in till tjuvjakt för klockan är ändå rätt mycket så. Annars ska vi bara äta lite middag ute i stan och så. Precis. What the fuck? What the fuck? Yeah.
Nu har vi gått från Gröna Lund och vi är på Skeppsholmen. Vad gör vi på Skeppsholmen? Vi går här, vi ska ta lite bilder. Vi tänkte bada lite också. Hej. Oj, börjar du nu? Har du redan börjat? Mm. Kan du inte ändra, kan du inte flytta ljuset? När det inte är så här ljust. Jo. Kom, vi kör här. Vi har precis köpt lite godis. Så där. Jag vet inte om man vloggar. Så här, här borta. Nej. Bra. Jag vill ha den där. Jag tar upp den. Mm. Okej, okay, hej. Nu så står vi och väntar på tåget som kommer om hur lång tid? Hur lång tid då? När kommer den? Nu går och kollar här. 10 över. Är du säker? Okej, okay, kolla här. Nu ska vi kolla. Den kommer om... Man ser ju inte. Jag vet inte hur man gör med sådana här. Men den står där. Och den kommer 10 över och det är om... Några minuter, jag kan inte klockan. Jag heter Linnea Svärd. Och min snap är linnea.sw. Och jag är singel. Mm. Men vi står här just nu på Östra i Stockholm, tekniska. Och väntar på att vi ska till dem. Alltså till Abbe och Tuva. För jag är Tuvas vän då. Och Abbes. Vi ska då ta tåget till dem, eller Roslagsbanan. Och den kommer om, vänta jag ska kolla. Kolla, ser ni här? Jag vet inte. Där, högst upp. Men texten, den åker inte så i verkligheten. Men 23.10 står det och nu är klockan 22.56 så den kommer om 14 minuter. Vi ska hem till dem igen och så ska vi, typ han ska redigera och vi ska tillbaka till kväll. Så nu ska vi gå på här, för nu har den kommit. Så nu ska vi kliva på den här och så åka hem och så får Abbe fortsätta med vloggen om han ska göra det. Tack och hej! Nu har precis gått av tåget och vi ska gå in nu. Och det var ett tag sedan jag vloggade, typ någon timme sedan i alla fall. Men jag har inte så mycket mer att göra i den här vloggen, så vi får se vad som händer. Jag tänkte börja redigera nu och ni ska få se hur det ser ut ungefär när jag redigerar. Så... Vi kan börja bara med första timelapsen så här, som man ser i början. Schmack, så här ser den ut nu. Det vi gör då, lägger på. Den här heter Abelux, det är så här en preset jag har gjort bara. Så lägger man på den, schmack. Och sen så ska vi lägga på black bars också. Lägger vi in dem här i klippet. Så ser det ut så här. Så blir det 10 gånger bättre. Vissa undrar vilka låtar jag använder och då brukar jag gå in på den här som heter typ Chess Music Vibes, Vibe Sound, fan något sånt här heter den i alla fall, jag vet inte om man ser så bra. Men den här är riktigt bra, jag kan länka den nere i beskrivningen så får ni se för den är riktigt bra, jag brukar ta all min musik där från typ. Den här vloggen och jag hoppas ni gillar den. Men vi hörs imorgon, hejdå.